frid ifrån Herren Jesus Kristus. Idag ska vi ha en annorlunda andra adventsgudstjänst. Jag tänkte jag skulle predika om Guds namn i Nya Testamentet. Kan ni det? Vet ni vad namnet som avslöjas i Nya Testamentet på Gud är? Annars så kommer ni kunna det innan gudstjänsten är slut. Det är ju så här att vi får ju oftast bilden, av många människor i alla fall, att Gud är den stränge fadern som är i himlen. Och Jesus, han är den snälle som har kommit och räddat världen. Och någonstans så, jag ska inte säga att vi kanske skyggas för Gud fadern, men man kanske har en annan respekt än för Jesus. Och då tänkte jag skulle börja med Johannes evangeliet, de kända verserna där i tredje kapitlet som vi alla kan utan till. Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Och inte sände Gud sin son till världen för att döma världen utan för att världen skulle bli frälst igenom honom. Och det här är Jesus som berättar detta för Nikodemus. Det är Jesus som berättar om vem Gud verkligen är. Och det står inte att ty så älskade Gud i Israel. Och det står inte att ty så älskade Gud församlingen. Utan det står att ty så älskade Gud världen. Halleluja. Och det här öppnar ögonen lite grann om vem våran himmelske fader är. Och läser vi gamla testamentet så läser vi i skapelseberättelsen om Elohim. Och när man läser vidare så läser vi om Guds personliga namn som är J-H-W-H. Och när vi kommer fram till Abraham så lär vi oss vem El Shaddai är. Han som är den allsmäktige, som inte är beroende av ålder på människor. Framförallt inte bland kvinnor och män när de ska föda barn. Utan Abraham och Sara blev havande och fick löftessonen på grund av att El Shaddai var där och gav kraft. Halleluja! Men Jesus avslöjar endast ett namn i Nya Testamentet. Och det står i Romarbrevet, det åttonde kapitlet och vers nummer 15. Och där står det så här att ni har inte fått slaveriets ande så att ni på nytt ska leva i fruktan. Nej, ni har fått barnaskapets ande i vilken vi ropar Abba, Fader. Och det här är namnet som avslöjas i Nya Testamentet. Fader, eller här som det står skrivet. Det är precis som att den helige ande, han vägrar att det här namnet ska översättas. Utan det står Abba. Vet ni vad Abba betyder? Pappa. Pappa. Så när man åker ner till Israel och sen så åker man till en lekpark och så ser man ett par pojkar som står där och sen så är det små flickor och pojkar som leker i parken. Så ropar de Abba, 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 Pappa, Pappa. Och här står det att om vi inte har förmågan att säga pappa till Gud så lever vi under slaveriets ande. Vi lever i fruktan inför den levande guden. Och här säger skribenten, den helige ande, att vi har fått barnaskapets ande. Halleluja! Och detta är hela anledningen till att Jesus Kristus lät sig födas in i denna värld för att du och jag skulle få bli Guds söner och döttrar. Halleluja! Halleluja! Du och jag skulle haft platsen på Golgata kors, men Jesus tog din och min förbannelse, halleluja, för att du och jag skulle få ta emot välsignelserna som den enfödde sonen, halleluja. Och det står ju tyvärr här så att ni inte på nytt ska leva i fruktan. Och om vi tar ett litet exempel som kanske kan vara någonting som vi kan kännas vid så att det blir lite påtagligt.
Om vi tänker oss att barnet ligger hemma i fädershuset och modershuset. Och barnet är ungt och litet och föräldrarna ligger i sovrummet. Och sen har barnet en mardröm. Vad behöver då barnet göra? Barnet är givetvis livrädd. Vad behöver barnet göra för att få uppmärksamhet ifrån sin fader, säger jag nu? Behöver barnet uttala faderns namn? Och ska vi ta ett komplicerat namn då? Eller är det så att det där barnet ska bedja i sin säng? O fader som sover i rummet bredvid, vill du komma till mig som har en mardröm här invid? Förstår ni vad jag säger? Ibland så är vi så högtravande i vår position till Gud. Och jag säger inte att det är fel att bedja, kära himmelske fader. Det ger en position av vördnad inför den levande guden. Men om vi inte kan ta ordet pappa i våran mun, så säger skriften att vi fortfarande lever kvar i en form av slaveri eller fruktan. Och jag vill inte säga detta i ett sätt att lägga skuld på er, utan jag vill verkligen ge er bilden av att det enda som behövs är att ropa pappa. Halleluja! Kommer ni ihåg vad jag predikade om när jag var här i den här talarstolen sist? Jag predikade om att det räckte med en suck så nådde den till tronen. Men vad tror ni händer när vi ropar pappa? Hur reagerar ni som är fäder här inne? Hur reagerar ni när barnet ropar i rummet bredvid pappa? Kommer inte pappa springande då? Och finns det ett monster under sängen, så är det bäst att man ber för det monstret, för det kommer att förintas. Är det inte så? Alltså, jag försöker ge er en bild vad Gud vill avslöja sig för oss i Nya testamentet. Han vill inte vara distanserad. Han vill inte vara långt borta. Utan han vill att vi ska vara nära varandra. Han vill att vi ska ha relationen att kunna ropa pappa. Och det står så här i Johannes evangeliet i 17 kapitlet och vers nummer 6. Och det är Jesus som talar. Jag har uppenbarat ditt namn för de människor som du har tagit ut ur världen och gett mig. De var dina och du gav dem åt mig, och de har hållit fast vid ditt ord. Så de människor som är uttagna ur världen, ni som sitter här, ni har fått namnet avslöjat för er, nämligen pappa. Och om vi nu fortsätter med den här bilden, om vi tar ett litet barn som har sin pappa, då så ställer jag frågan så här: behöver barnet veta att pappa är statsminister? Att pappa är domare? Att pappa jobbar, ska vi säga, på kärnkraftverk eller på Scania? Det vet inte barnet, eller hur? Det enda barnet vet är att pappa är pappa, eller hur? Därför så behöver inte vi veta fullt ut vad Elohim innebär. Vi behöver inte fullt ut förstå Guds personliga namn, JHWH. Och vi behöver inte veta vem den allsmäktige är i form av El Shaddai. För att alltingen innesluts i pappa. Halleluja! Halleluja! Det fantastiska är ju när vi börjar studera vem vår pappa är. Och vi inser att han är konungarnas konung och herrarnas herre. Att han har all makt i himlen och på jorden. Att det är inget problem för honom att giva kraft utöver vad någon mänsklig läkarvård eller mänskliga påfund kan yppa eller tänka. Halleluja! Och vidare så står det, för det här är ju Jesu överprästliga förbön i det 17 kapitlet här i Johannes evangeliet. I vers 11 och 12 så står det så här: jag är inte längre kvar i världen, men de är kvar i världen när jag går till dig. Helige fader, bevara i ditt namn dem som du har gett mig, för att de ska vara ett, liksom vi är ett. Ser ni här att Jesus ber
att våran himmelske fader ska bevara dig och mig när han lämnar jorden. Hur? I Guds namn. Och då börjar jag med att ställa frågan så här. När vi läser i Guds ord, kan vi se att någon av lärjungarna behövde gå till psykolog? Nej, ni har inte läst. Nej. Har ni läst någonting om att någon av lärjungarna var sjuka? Nej, det har ni inte läst. Har ni läst att någon av lärjungarna saknade någonting i sin vardag? Nej. Och här säger Jesus att han har bevarat lärjungarna i Guds namn. Och låt mig då gestalta, hur gör Jesus detta? Då säger han så här: se på himmelens fåglar. Och vad säger han sen? Har inte eran pappa mera omsorg om er? Hur mycket mer värda är inte ni än dem? Halleluja! Men när vi predikar så är det oftast våran himmelske fader. Och någonstans så blir det en sån distans så att man måste åka bortom rymder vida för att nå till våran himmelske fader. Men när Jesus predikar för lärjungarna så predikar han en pappa som är nära, som är kärleksfull, som finns och som bryr sig om. Halleluja! Och det här är, som jag sa, det är essensen av julen. Att du och jag vill säga det här en gång. Vi är den förstfödde. Och om ni väljer Leia son eller dotter, det bryr jag mig inte om. Men vi har fått den positionen som Jesus hade. Vi är ett med honom, där han sitter på allsmäktig Gud faders högra sida i himmelen. Halleluja! Vi är den levande Gudens enfödde. Halleluja! Känner vi det? Känner vi hur omslutna vi är av våran himmelske fader? Det var han som älskade världen. Det var han som sände sin enfödde son för att du och jag skulle kunna sitta här idag. Och det är så här att om man tittar i statistik, och jag vill bara kasta ut de här siffrorna för att ni ska få en känsla. Det finns de som har studerat ungdomsbrottslighet, och framförallt i England. Och då har man kommit fram till att 60% av alla ungdomsbrottslingar är sådana som har lämnat skolan. Sedan har man kommit fram till att 70% av alla de här ungdomarna som hamnar i kriminalitet, de är beroende av droger. Men mer än 80% av alla dessa ungdomar som hamnar i ungdomsbrottslighet saknar en pappa eller en pappagestalt. Så vad är problemet? Är problemet att människor inte får tillräckligt med utbildning? Är problemet att människor hamnar i svårigheter, om jag får uttrycka det så, och sätta droger inom fnuttar? Eller är problemet att de inte upplever kärlek och kärlek från en faders gestalt? Och får man säga då så här i våra dagens samhälle Sverige, där man håller på att slå sönder kärnfamiljen, där man håller på att utrota de olika egenskaperna och funktionerna som finns givna av våran himmelske fader? Kära vänner, vi behöver veta vem våran himmelske fader är. Och nu får ni ursäkta mig så här på andra advent. Men nu ska jag ta ett bibelord som ni har hört så många gånger och som ni känner till så väl. Men vi ska stanna upp och så ska vi försöka suga ut några guldkorn till ur de här kända sammanhangen. Och det är Lukas evangeliet, det 15:e kapitlet. Och då ställer jag frågan, ni som har läst det här så många gånger. Vad handlar det här om som är, som de kallade för på engelska, så säger de att det här är den enda, eller den främsta av alla bilder som Jesus ger. Och då när man tittar i folkbibeln och så slår man fram Lukas evangeliet 17 kapitlet och vers nummer 11. Så har det först stått om det förlorade fåret, och så står det om det förlorade mynterna. Och vad står det här om?
den förlorade sonen. Och så tänker vi direkt att den förlorade sonen är ju då huvudpersonen i den här historien. Är det så? Ska vi se hur det börjar? Vidare sade Jesus, en viss man. Och jag har blandat lite nu mellan Svenska folkbibeln och Åkessons översättning för att det ska stämma med grundtexten. Och då ställer jag frågan, vem är en viss man, tror ni? En viss man är våran himmelske fader. Så när Jesus säger så är det en viss man, så säger han att det här är en sann berättelse som jag ger er i en bild om er himmelske fader. Vem är huvudrollsinnehavaren då? Det står ju inte en viss son, eller hur? Utan huvudrollsinnehavaren är våran pappa. En viss man hade två söner. Den yngre sa till sin fader, ge mig min del av egendomen. Då delade han sin egendom mellan dem båda. Och kort därefter packar den yngre sonen ihop allt sitt och får långt bort från, till ett främmande land där han förde ett utsvävande liv och slösade bort det han ägde. Och låt oss bara stanna där en stund då. Och så tänker vi efter, det är väl Jesus som berättar historien. Han berättade den för 2000 år sedan och han berättade den i Israel, eller hur? Med andra ord så måste vi läsa det här ur ett israeliskt perspektiv. Och då är det så här att i Israel på den här tiden så var det precis som det normalt har varit tidigare i Sverige. Att för att man ska få ett arv så måste personen i frågan dö. Det är väl helt naturligt, eller hur? Vad säger då sonen? Jag kan inte vänta på att du ska dö. Jag vill ha mitt arv nu. Plus att han säger att du är som död för mig. Eftersom att han inte kan vänta på arvet. Han har inget intresse av att vara hemma. Och vad är det står? Ge mig min del av egendomen. Tror ni det bara var silver och guld? Eller tror ni att det möjligtvis var så att han ägde mark också? Den här mannen. Det betyder alltså att han var inte ett dugg intresserad av sin historia. Av släkt, av de generationer som hade funnits tidigare där egendomen hade gått i arv ifrån släkt till släkt. Sonen säger, får man säga så här från talarstolen, jag skiter i vilket. Och låt mig ställa frågan nu då. Hur tror ni pappan känner det? Hur skulle ni känna? Bedrövad, säger Sture. Och ändå så delar fadern sin egendom mellan dem båda. Och då är det ju så här att, är han den yngre eller den äldre? Den yngre, va? Och då är det så här i hebreisk kultur att den äldsta ska ha dubbel del, sägs det. Och om man ska få dubbel del så är det väl så att då måste man ha tre delar. Det betyder alltså att den äldste sonen får två tredjedelar och den yngre sonen får en tredjedel. Och ni känner ju till den här historien och när jag talar om det här för er nu så förstår ni väl hur dumt den äldre sonen beter sig när vi kommer längre fram i texten. Men så här är det alltså att den äldre sonen får två tredjedelar av hela arvet och den yngre får en tredjedel. Och den yngre sonen han ger sig iväg och vi går vidare i texten. Och när han till slut hade gjort slut på alltihopa så kom en svår hungersnöd över landet och han började lida nöd. Då gick han bort och slöt sig till en av inbyggarna där som skickade ut honom på sina ägor för att vakta svin. Och han skulle gärna ha velat äta sig mätt på de fröskidor som svinen åt, men ingen gav honom någonting. Och jag ska inte stanna så lång tid vid de här verserna, men för det första så är det en hebré som utfodrar svin. Det är alltså den värsta tänkbara förnedringen. Ett sådant vidrigt djur som hebreerna anser att svinen är. Och här sitter han och utfodrar dem. Och det mest fantastiska tycker jag är att han kan inte äta av grismaten. Utan han sitter där och tittar på maten. Och alla de världsliga vännerna är borta. Och då kommer det fantastiska i verserna 17-20. Då kommer han till besinning. Och så står det, hur många daglönare? Och så stannar vi där en stund.
Hos min fader har inte mat i överflöd och här håller jag på att dö av svält. Vad tror ni det krävs för att ha en daglönare? Är det någon av er som har en daglönare? Förstår ni vad jag säger? För att kunna ha en daglönare så betyder det alltså att man betalar en människa för att utföra ett arbete. Och här så står det, hur många daglönare hos min fader har inte mat i överflöd? Bilden som här ges är om en oerhört rik fader som alltså har många daglönare. Och de här daglönarna har mat i överflöd. Vad säger det om våran himmelske fader? Vad är det Jesus försöker berätta om våran himmelske fader? Finns det änglar i himlen? Hur många änglar finns det i himlen? Tror ni ni kan räkna dem alla? Varför är de där? Har ni tänkt på varför finns änglarna? För att tjäna oss. Halleluja! Har ni tänkt på det? Hur många gånger använder ni av detta? Får man ta ett litet sidospår när man predikar så här i talarstolen? Jag fick ju problem med min traktor efter att jag hade levererat pannan här i kyrkan till Mistruds möbelfabrik. Så på vägen hem så pang! Så försvann all luften. Borta. Och så blev traktorn stående. Jaha, det var ju skoj. Och så fick jag parkera traktorn över sidan av vägen. Och sen så tänkte jag att det här, det är som Inge sa, det är en prövning som alla andra, den får man gå igenom. Sedan så var det sig inte bättre än att jag tänkte, hoppas inte Gösta Bursell åker kustvägen hem nu, utan han tar vägen via Misterhult så att han inte ser att min traktor har gått sönder efter att jag lämnat pannan till honom där i Misterhult. Men givetvis så tog han kustvägen och jag skulle predika i Smältebro på söndagen. Och sedan så ringer han upp mig och är förtvivlad. Traktorn har gått sönder efter att jag levererat pannan. Och sen så säger han så här, men du, sa han, vågar du ha traktorn stående där utanför vägen? Det åker ju så mycket bilar. Ja, men det är inga problem, så jag ställde en ängel där. Eller hur? Det kan vi ju göra. De är ju till för att tjäna oss. Men förstår vi vad som är skrivet här? Hur många änglar har inte våran fader i himlen? Och de har i överflöd. Men här håller han på att svälta och dö. Och kom ihåg det, kära vänner. Det står ingenting om att han tänkte på den oerhörda lidande som hans pappa genomgår. Utan det enda han tänker på är rösten som ropar i hans mage att han är hungrig. Jag vill stå upp och gå till min fader och lyssna nu och säga till honom, far, jag har syndat emot himmel och inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Låt mig få bli som en av dina daglönare. Vad är det han säger? Ja, jag har förverkat hela arvet. Och för att jag ska få maten så ska jag arbeta för att få maten. Har ni tänkt på det? Det är det han tänker. Då står det så här att han stod upp och gick till sin far. Medan han ännu var långt borta så fick hans far se honom. Och han förbarmade sig över honom. Och fadern sprang emot honom, föll honom om halsen och kysste honom. Sonen sade till honom, far, jag har syndat emot himmel och inför dig. Jag är inte längre värdig att kallas din son. Och så står det, medan fadern sade till sina tjänare och så vidare. Frågar sonen om han får bli en daglönare? Nej, låt mig säga så här då. Våran himmelske fader kommer aldrig att tillåta att hans kärlek, välsignelser, nåd, frid, glädje, hälsa och godhet ska förtjänas. Halleluja! Innan en sonen hinner nämna de här orden så börjar fadern att tala till sin tjänare. Skynda er att ta fram den bästa dräkten och så vidare. Här har sonen förberett ett försvarstal. Han har tänkt sig att han ska förtjäna Guds nåd. Hur många av oss tänker inte så att vi ska förtjäna Guds nåd? Men vår himmelske fader tillåter det inte. Halleluja! Halleluja! Hans nåd, halleluja,
har gestaltats på ett kors på Golgata. Halleluja! Där utplånas synden och du och jag får platsen som den förstfödde sonen. Halleluja! Och om vi nu går vidare i texten så står det här då att den bästa dräkten ska kläda honom. Och en ring på hans finger, skor på hans fötter. Och hämta hit den gödda kalven och slakta den. Och låt oss äta och ha fest. Halleluja! Har ni tänkt på att Guds inställning till dig och mig, våran pappas inställning till dig och mig, det är att vi ska ha fest. Halleluja! Känner ni att det är fest? Känner ni att himmelen är här, är närvarande på grund av dig? Halleluja! Och så står det så här, min son var död men har fått livet igen. Och han var förlorad men återfunnen och festen började. Halleluja! Det innebär att när vi umgås med våran pappa så tar festen inte slut. Men hans äldre son hade varit ute på ägorna. Och när han kom och närmade sig gården fick han höra musik och dans. Ska det vara musik och dans i Guds hus? Jag har varit lite tvekande till det innan. Men Jesus Kristus, han säger här att i sin faders hus skulle det vara musik och dans. Och den äldre sonen kallar då till sig en av tjänarna och frågar om, vad betyder detta? Kan vi stanna upp där en stund? Förstår man inte vad musik och dans till vår pappa i himmelens ära innebär? Får man säga så här då? Då tillhör man det gamla förbundet. Halleluja. Tjänaren svarar, din bror har kommit hem och din far har slaktat den gödda kalven eftersom att han har fått honom välbehållen tillbaka. Då blev han förargad och ville inte gå in. Finns det någon i den här berättelsen som har tillstånd att vara arg? Är vi säkra på det? Har inte pappan tillstånd att vara arg på sin son? Är det inte så? Sonen som har stulit hans pengar och förnedrat honom inför hela, får man säga, etablissemanget. Ska vi tänka oss den där byn, nomadbyn, där alla lever och har hört historien om den där sonen som inte kunde vänta på att arvet skulle fås den naturliga vägen utan utkrävde det. Och så försvann han ut i ett liv av sus och dus. Nåderik var ordet. Amen. Halleluja. Men den äldste sonen, han blev förargad. Och det är ju fantastiskt. Han står liksom, jag vill inte gå in. Fadern kommer ut och försöker övertala honom. Men han svarade sin far, här har jag alla dessa år slavat under dig. Låt mig ställa frågan, behövde han det? Han hade ju daglönare i överflöd. Med andra ord så är det så att vi pekar ut den yngre sonen så ofta som lever i ett sus och dus. Men den äldre sonen hade inte heller rätt uppfattning om sin pappa. Och så säger han, och aldrig har jag överträtt ditt bud, Israel, eller hur? Lagen. Men mig har du aldrig ens gett en killing så att du och jag kunde vara glada tillsammans med varandra. Var det så det stod? Nej, den äldste sonen är inte heller intresserad av sin far. Utan inte ens en killing så att jag kunde vara glad med mina vänner. Den äldre sonen bryr sig inte heller om sin pappa. Och sen så lyssnar nu vad han säger. Men när han där kommer hem, din son, han kallar honom inte ens för bror, som har gjort slut på vad du ägde tillsammans med horor, då har du för hans skull slaktat den gödda kalven. Kära vänner, fadern sa det till honom, mitt barn, du är alltid hos mig och allt mitt är ditt. Men nu måste vi ha fest och glädja oss, till denne din bror var död men har fått liv igen. Han var förlorad men är återfunnen. Halleluja!
Kära vänner, låt oss gå tillbaka till vers nummer 20. Och sen ska vi penetrera den ett par minuter till. Jag hoppas ni orkar med det nu, så här andra advent. Sonen som hade fattat sitt intelligenta beslut att han skulle försona sig med sin far. Var det så? Nej. Sonen var självisk och självgod och var hungrig och ville ha mat och skulle komma hem och arbeta hos pappa för att få mat som alla andra daglönare. Eller hur? Då står det här i vers nummer 20 att han stod upp och gick till sin far. Medan han ännu var långt borta fick hans far se honom och förbarmade sig över honom. Fadern sprang emot honom och föll honom om halsen och kysste honom. Om vi nu tänker oss den där nomadbyn. Och så förstår vi då att det här är den förmodligen rikaste mannen i hela byn. Bodde han, tror ni, i ett palats? Tror ni han hade ett utkikstorn? Förstår ni bilden jag försöker måla i Israel? Men ändå så står det att medan han ännu var långt borta så fick hans far se honom. Det innebär alltså för att man ska kunna bo i en nomadby och för att någon ska kunna upptäcka någon som är långt borta så måste man aktivt söka. Eller hur? Och det innebär ju att hur ofta tror ni han tittade? Mestadels av tiden. Och marken hade han gett bort till den yngre sonen och till den äldre sonen. Den yngre sonen försvann iväg. Det här betyder att pappan söker morgon när han vaknar, så han går ut och tittar längs med horisonten. Dagtid så tittar han säkerligen mot horisonten. Nattetid så kanske han kan stå med en lykta och titta ut emot horisonten för att se, kommer det någon? Ser ni bilden av vår himmelske pappa som med sådan kärlek söker efter hans förlorade son eller dotter? Detta är vår himmelske pappa. För medan han ännu var långt borta så fick han se dig och mig. När du och jag var långt borta, och jag vill säga så här, även om ni är uppvuxna inom denna rörelse eller i andra sammanhang, så har ni en gång varit långt borta ifrån Gud. Men han sökte reda på dig och mig. Han kallade dig och mig vid namn. Halleluja! Och omgående så står det att han förbarmade sig över honom. Hade sonen sett sin far? Nej. Eller hur? Det var fadern som fick se sonen när han ännu var långt borta. Och han förbarmade sig över sin son. Halleluja! Nåden ifrån våran himmelske fader. Och så står det att fadern sprang emot honom. Jaha, ser ni, får man säga så här nu, ser ni gamla gubbar ut och springa? Det är väl ganska modernt idag, eller hur? Och en del har sådana här stavar. Och då är det så fantastiskt med Guds ord att det finns ett ord där i grekiskan. Och det där ordet i grekiskan, så står det så här. Det är att ingå i ett lopp. Att använda hela kroppen och alla dess muskler för att uppnå maximal hastighet. Halleluja. Och så går vi tillbaka till den nomadbyn då. Och så tänker vi oss att för 2000 år sedan, det är Jesus som berättar. Vet ni vad som är normen vid den här tidpunkten? Att när man är 30 år, då slutar man att springa. När man är 30 år så har man blivit man. Då är det inte värdigt att springa. Hur såg de ut på den där tiden? Hade de inte en lång, hel klädnad? Eller hur? Som räckte ända ner till sandalerna. Går det att springa en sån? Då måste man väl kavla upp den, va? Eller hur? Och få upp den. Och vad fanns det där under då? Där fanns en underklädnad lika lång. Den måste också kavlas upp och dras upp. Så här springer gubben
Och enligt hebreisk sed så springer han naken på grund av att han lyft upp sin klädnad. Och ordet som används är att han deltog i ett sprinterlopp. Halleluja! Och någonstans så finns det ju ett ord som säger att fötterna följer vårt hjärta. Vi går dit där vårt hjärta vill. Sådan kärlek hade denna man till sin son. Och så ställer jag frågan nu då. Har sonen omvänt sig? Har sonen gjort bot och bättring? Nej. Och ändå så föll han honom om halsen. Och nu när ni har bilden helt framför er då. Mannen har kavlat upp sina alla kläder och springer i full fart. Och sen kastar han honom om honom. Och så läser vi Guds ord. Och så gav han honom en puss. Är det så det står, tror ni, i grundtexten? Nej, det står att han kysste honom upprepat. Halleluja! Han kysste honom. Och sen tänker vi att han luktar grisavföring. Halleluja! Det här är våran pappa. Och då ställer jag frågan till er som sitter här idag. Tror ni att våran himmelske pappa behandlar oss likadant idag? Det här ordet att fadern sprang emot honom och föll honom om halsen används på ett ställe till i Nya testamentet. Och i Apostlagärningarna 10:44, när Petrus är i Cornelius hus och predikar Guds ord, så står det att medan Petrus ännu talade så föll den helige ande över dem som hörde ordet. Guds, våran himmelske faders björnkram är den helige ande. Halleluja! Med andra ord, när du känner den helige ande här idag, när du känner den helige ande hemma i din vrå, så är det din pappa som kommer och kramar dig. Halleluja! Förstår ni bilden? Och jag ska avsluta nu och så ställer jag frågan. Kommer ni ihåg hur många saker jag hade understrukit i bilden innan? Det är väl ingen som tänkte på det. Det var tur det, då kan jag predika om det då. Medan han ännu var långt borta så fick hans far se, eller hur? Och han förbarmade sig över sonen. Och han sprang i ett sprinterlopp emot honom. Och han föll om honom halsen och kysste honom upprepat. 5. Det är nådens tal. Halleluja. Guds nåd omsluter oss på alla sidor. Och då ställer jag en fråga då. Vad är människans tal? 6. Eller hur? Så har vi 5. Och sen så säger jag så här då. Så har vi 6 människan. Och vad kommer efter det? 7. Och 7 är fullhetens tal. Eller hur? På 7:e dagen så fullbordade Guds sin skapelse. Och han vilade. Med andra ord, på ena sidan av mänskligheten så omsluter sig fullhet och vila. Och på andra sidan mänskligheten så omsluts vi av nåden. Halleluja! Halleluja! Kära vänner, anledningen till att Jesus Kristus föddes till världen var för att du och jag skulle få veta Guds riktiga namn. Din och min pappa. Och jag ska bedja sen och tänk inte på hur jag beder. Men jag skulle vilja uppmana oss alla att när vi är i vår ensamhet, precis som jag predikade om förra gången, att en suck, det enklaste som vi kan frambringa, når ända upp till tronen. Så när vi tar ordet pappa i vår mun så rör vi vid vår faders hjärta. Halleluja! Han som har hela himlens alla änglar i beredskap för att hjälpa dig och mig. Halleluja! Halleluja! Nu ska vi tacka vår himmelske fader.